Välkomna till Studio Betong 22. I det här programmet kommer vi att få ta del av en helt ny rapport från IVL som visar att man kan halvera avtrycket på klimatavtrycket på betongbyggnader. Koncentrerad formolja, varför det är så bra, kommer ni få veta. Ni kommer få veta om en förening som arbetar med betongreparationer. Och ni kommer också få reda på en Masterbuilder Solution som har en ny polymerteknik som bidrar till ett lägre klimatavtryck. Och säkert mycket mer som jag inte kommer på nu, men som kommer under programmet. Och jag har min panel på plats här. Välkomna. Tack så Jenny mycket. Andersson, Trens. Tack. Robert Lundström, Sveab. Tack. Vi spelade in det här programmet precis före Betonggalan. Och ni är ju båda väldigt engagerade där. Mm. Oh. Ni sitter i en jury, Jenny? Ja, jag sitter i juryn för årets konstruktör. Ja. Årets betongkonstruktör. Mm. Kul. Jättekul. Ja. Och vi vet inte vem som har vunnit det. Nej. När vi står här. Det vet vi inte. För de ska föreläsa för dig sen. Absolut. Och din jury. Det ska bli jättespännande. Ja. Har du någon favorit redan nu? Nej. Nej. Alla är favoriter. Bra svarat. Robert, du har en favorit redan nu. Jag fick ju inte rösta på mig själv, sorry. Nej, just det. Då strök jag min favorit. Ja, för du blev ju årets betongentreprenör 2015. Ja, ja. Och det är du ju fortfarande. Alltid. Så den som vinner idag är liksom inte riktigt... Ja, men de kommer ju upp bland oss övriga gudarna. Ja, jag förstår. Vad bra. Vad kul. Vårt första gäster, Caroline Olander, marknadskommunikationsansvarig på Thomas Betong. Mm. Du har med förr i Studio Betong. Ja, det har jag. Och du tyckte det var så roligt att du har tjatat om att få komma här. Ja, på mina bara knän. Ja. Men någon kompis med dig också här. Ja, precis. Som heter? Janna Karlsson. Ja. Och du är på prefab-sidan. Precis, främst på prefab. Ja. Jag jobbar med produktutveckling och hållbarhetsfrågor. Just mycket det. EPDR, LCA, utveckling av våra klimatförbättrade prefab-produkter. Ja, vad kul. Mm. Berätta om dem, för det här är ju högintressant. Ja, det ställs ju höga krav idag på att halvera klimatpåverkan från nybyggnation. Och vi har ju Malmö till exempel, eller som ni säkert vet, LFM30, lokal färdplan Malmö. Där målet är klimatneutralt byggande till år 2030. Och i Göteborg, då har vi till exempel Framtiden byggutveckling. De har satt som krav att nå 200 kilo CO2-ekvivalenter per kvadratmeter bruttoarea i all produktion av nya hyresrätter. Och en ny oberoende rapport då från IVL visar att en platsgjuten betongstomme med halvprefab från Thomas Betong når de här kraven. Och det unika med den här rapporten, det är att alla byggdelar är inkluderade. Från dränerande lager och uppåt i byggnaden. Och också att man har tittat på hela livscykeln. Och rapporten, den är baserad på teoretiska beräkningar på passivhuset Blå Jungfrun i Stockholm. Och vi har ju tagit fram EPD:er på Thomas Betong. Och så har IVL sammanställt, kvalitetsgranskat och slutligen då skapat den här oberoende rapporten. Resultatet visar ju då att vi med vår fabriksbetong och prefabprodukter, vi når 200 kilo CO2-ekvivalenter per kvadratmeter bruttoarea. Och det är ju då halverad klimatpåverkan. Av de här 200 så är det ju faktiskt mindre än hälften som kommer från betongstommen. Resten är andra komponenter i byggnaden. Och Boverket, de har ju ett förslag på gränsvärden till 2025 som ligger på 375. Så det når ju vi med råge. Och i rapporten så beskriver de också tydligt att det finns ytterligare förbättringspotential genom att till exempel optimera stommen. Vi är helt hänförda, vi vet inte vad vi ska säga. Nej, men det är en jättespännande rapport och jätteroligt resultat som vi såklart vill sprida. Ja. Att betong är så bra. Ja. Och Jenny, du brukar gå igång på sånt här. Ja, men jättekul, verkligen. Jag blir nästan mållös här över de bra resultaten. Jag är bara nyfiken, du säger halverad. Ja. Halverad jämfört med vad? Då jämför vi, eller IVL då, med 400 kilo. Och det ser man ju till exempel i Boverkets referensstudie. Där har de också runt 400. Och LFM30 beskriver också 400 som något slags referensvärde. Mm. Så det är det vi menar när vi säger halverad. Ja. Mm. Det är en platsgjuten betongstomme tillsammans med halv prefab. Yes. Hur ser den ut då? Det är två olika typer som analyserats i studien. Så en är med halv sandwich i fasad och så är det plattbelag och skalvägg. Och den andra är med lätta utfaktningsväggar i fasad men också plattbelag och skalvägg. Mm. Och pågjutningar då på det.
Robert? Hur mycket har det här för el påverkat en prisökning när ni har gjort sån otroligt bra förbättring? Har ni märkt en markant skillnad i prisökningen i er produktion när ni har uppnått de här målen? Det är inte riktigt mitt område, tyvärr. Nej, men det är, det är lite alltid intressant. Men det är klart det krävs investeringar för oss. Vi investerar ju väldigt mycket. Jag vet inte om ni har sett att vi har ju skaffat silos till flera av våra fabriker och just kunnat liksom använda mer alternativa bindemedel och cement med lägre klimatpåverkan. Så sätt blir det ju en mer kostnad. Jag tycker det är jättebra det ni gör, men det är liksom så här, nu går ni lite grann i bräschen på någonting som är väldigt, väldigt viktigt. Och givetvis så kommer oftast en sån här utveckling kommer ju alltid med en kostnad. Och det är liksom, det är stort att se av ett företag då som mer som går, försöker gå i bräschen och ta de här, i sådana fall, den här merkostnaden som blir. Egentligen vill man ju då att hela samhället ska ju hjälpa till med den här ökade kostnaden som blir. Därför det här är ju egentligen för hela samhällets skull. Det ska ju inte vara en ensam riddare som liksom kommer in ridande och liksom skapar de här bra för miljön. Det är det jag menar. Men det är ju lite så här också att vi kan ju inte själva förändra branschen, utan vi måste ju göra det tillsammans. Ja. Det spelar ingen roll hur mycket vi än producerar av klimatförbättrade betong eller prefabprodukter som är klimatförbättrade om ingen köper dem. Så att vi måste ju, politiken måste ju liksom vara med, vi måste ha föreskrivande led, beställa led. Alltså alla måste ju förstå vikten av att vi gör det. Och när du pratar om prisökning eller liksom prisskillnaden här, så handlar det lite grann om också då att vad är det som är mest värt? Vi ska inte rädda klimatet med det vi kan, utan vi ska tänka på kostnaderna. Så att det är ju en fråga för beställarledet också då, kan man säga. Jag tänker, du säger att det är alla led. Vad kan jag som konstruktör göra för att kunna... Vi har ju egen designavdelning hos oss. Sen så jobbar vi ju också med andra liksom konstruktörer då i andra led. Och det man kan tänka på är att man ska använda de klimatförbättrade produkterna, för att de är precis lika bra som de andra, om inte bättre. Så att man ska tänka på att det liksom ska finnas med i handlingarna. Det är jätteviktigt. Och varför gör inte det? Det var en väldigt bra fråga. Nu sitter ju vi som leverantörer, men det här är ju en fråga för som jag sa, politiken och etc. Och alla. Ja, alla. Precis. Och alla måste, och har man inte kunskapen, då bidrar vi gärna med den. Men det är liksom det här med att tillsammans går vi framåt. Det var ett bra sätt att sluta ert framträdande på. Att vi måste göra tillsammans, och en uppmaning att alla ska ställa upp på det här. För det finns det. Ja. Möjligheter. Tack för att du kom, Janna och Carolina. Tack från Thomas Beton. Tackar. Nu ska vi gå vidare i programmet och vi ska prata om polymerteknik. Och därför har vi bjudit hit Max Haxton från Master Builder Solution. Och du är teknisk chef både i Sverige och Norge. Ja, så är det nu sedan 1 juli. Ja, precis. Vilket ansvar. Ja, precis. Ja. Hela det också. Ja. Det skulle man ju vilja prata om, men det kan vi göra senare ikväll. Ja, precis. Skillnaden. En bild här, ISCS, Intelligent Cluster System. Det här låter ju jättespännande. Berätta. Ja, fritt från huvudet då, så är det ju en helt ny polymerteknik, och det här, jag tror att det blir väl alltid en inflation när man pratar en helt ny, eller en helt ny det här, en helt ny det här. Men om man säger för mig personligen, sen jag började i den här branschen, så är det här helt nytt. Annars har man alltid jobbat med olika råmaterial, jag tror alla vi och våra konkurrenter, vi har haft samma portfölj ungefär att välja från, och sen är det upp till kocken hur man designar de här flytprodukterna, flyttillsatsmedlen. Men det här är en helt ny råvara. En helt ny teknik som vi kan använda. Och det engelska namnet, och vi har inte hittat någon bra svensk översättning, det är Intelligent Cluster System. Så det är alltså ett polymerkluster. Istället för att tar man ju då som fria polymerer som åker ut i lösningen, och så sker ju en elektrokemisk dispersion mellan partiklarna, alltså man stöter ifrån. Och då får du ju massan att slappna av, som jag brukar säga. Mjukgörare kallar de det i Tyskland. Vi kallar det flyttillsatsmedel, men där kallar de det mer för softener. Det blir lite grann som sköljmedel i tvättmaskinen också. Då får ju fibrerna att spänna isär. Istället för att de klumpar ihop sig annars när man tvättar ett klädesplagg.
Men den här gör det lite på ett annorlunda sätt. Dels är det en större polymer, det är alltså ett kluster av flera stycken som också då känner av kemin i porvätskan så att de dispergerar över tid. Dispergerar över tid kanske inte något nytt, men på det sättet de gör det och storleken är väldigt, ger en betydande skillnad i känslan hos betongen. Dels minut noll, men också över tid. Så att det är lite grann, så jag tycker det är mest liknande med att man, som att man tillsätter smör i betong eller som att du tillsätter cement och vatten. Du får en känsla av att det är mer cement och vatten i betongen än vad det är. Och det är väl det som är det häftiga tycker jag. Och det är därför vi säger att du kan använda den för att reducera CO2. För annars är ju det också ett sånt där som alla säger. Ja, men med den här produkten så kan du. Men det vi menar på här är att du kan dra ner cement och vatten. I en redan kärv miljö. Vi hörde ju kanske andra prata om att det är ballast i återvunnen betong. Och att man, alltså vi får ju fler och fler delmaterial som är ganska besvärliga i betongen. Som vi förväntas ta hand om. Restprodukter, krossat material och så vidare. Och då är ju den enkla lösningen alltid mer cement och vatten för att smörja den här materialmatrisen. I det här fallet, som läget är nu, då vill ju de flesta dra ner på cement och vatten. Så vi har besvärliga material och vi ska dra ner cement och det går ju sär. Men med den här polymertekniken som är någonting helt nytt så har du en möjlighet att göra det på riktigt. Och vi pratar ju inte om att du kan minska 30-40-50%, men vi pratar om att vi i varje fall kan bidra 10-15% någonstans där om du vill liksom anta vad heter det och jobba med den tekniken fullt ut. Så att därför har vi den modiga vad säger att kan reducera CO2 med den här tekniken. Därför att du får den här känslan att du berikar pastan. Mm. Vad säger du om det, Jenny? Påverkar det här tillsatsmedlet alltså de slutliga hållfasthetsparametrarna och ja. Det av betongen? Det ger ju en bättre sluthållfasthet och tidig hållfasthet om vi tittar på 1 dygn, 28 dygn. Och det har de ju tittat på, varför kan det vara så? Men det är alltså då tätheten i kristallen som bildas. Nu kanske ni kommer se den här bilden, men om man tittar på hydratationen som en kristalliseringsprocess, att det växer ut som en kristall ur de här kornen, så blir den tätare. Och därför får du också en bättre hållfasthet. Ungefär 7-12% någonstans kan vi se. Det är lite grann beroende på cement och så vidare. Men det är det. Definitivt gör det. Påverkar några andra egenskaper än bara hållfastheten också? Klart använda... Alltså det finns ju mycket kvar att göra på det här för vår del. Uttorkning, hur påverkar det och... permeabilitet om vi pratar om kloridinträngning och dylikt. Så allt är ju inte gjort kring det här. Men att vi tror att tätheten i kristallen, det är ju inte en nackdel i varje fall. Va? Och vår dröm, vår koncept är ju också det att ja, men vi vill ju tillbaka lite grann att jobba med de betongerna som vi har glömt bort. Alltså någonstans länge tillbaka i tiden så kunde man göra en betong med mindre mängd cement och man kunde också kanske räkna hem den en K16 i ett bostadshus om man tänker tillbaka långt tillbaka i tiden. Och det här kan ju vara en betydande beståndsdel för att kunna gå lite åt det hållet. Sluta med de här 420 kilo cementbetongerna. Varför ska vi göra det? Tillbaka. Lugna ner oss lite grann och jobba med mindre cement och en annan hållfasthetsskala. Nu är det mycket liksom 30, 37, 35, 45 och 40, 50 och vi går åt det hållet. Jag skulle vilja 30, 37, det ska ju vara lyxmodellen och sen backar vi. Men det är min personliga liksom, tanke på miljö. Men i det här läget så är det här funkar det här väldigt bra i och med att den hjälper till att smörja materialmatrisen. Så har du mindre cement och vatten, då behöver du något annat som hjälper till att smörja. Nu har jag pratat för mycket. Nej, men sant. Okay. Robert, har du något att fråga? Ja, men säg så här, du säger att du har pratat för mycket. Du har pratat bort mina frågor. Nej, men alltså, är det här levererat någonstans i dagsläget? Jo, vi säljer. Och jag skulle säga så här att i norra, vi vill gärna tycka att vi är duktiga i norra Europa. Men de är före oss i södra Europa lite grann med de här besvärliga cementen, SEM6er och allt sånt där. Så att där har de ju haft den här tekniken lite längre inom vårt bolag. Då. Alltså mina kollegor i södra Europa har ju känt och klämt på den mycket längre, haft den under lupp. Vi har väl liksom glidit in i sista minuten lite som där som kör förbi köerna och trycker sig in där. Så att vi är väl lite sent på, men
Nu har jag nästan glömt bort din fråga, men nej, men så att för oss är det nytt i Sverige för den lokala avdelningen. Vi gör ju utvecklar våra produkter lokalt i Sverige med teknik från det centrala. Va? Men för oss är det nu. Du får hjälpa mig tillbaka på. Nej, men om det har levererat det här. Ja. Tekniken, absolut. Och vi gör det i Sverige också sen i juli ungefär. Produkter. Och om man vill veta mer om det här, var... Ja, om man vill veta mer om det här, det ska du titta på vår hemsida. Vi har en ganska illustrativ broschyr. Jag brukar ju tycka att våra broschyrer är ganska kass, men den här är bra tycker jag. Bra. Därför att den beskriver fyra olika fall, hur du kan göra betong på fyra olika sätt och hur du, med hjälp av den här tekniken hur du kan reducera. Och den är ganska så faktamässig. Nu är den kanske inte jätterolig och glättig, men om du läser, orkar läsa igenom texten och vad ingången är och utgången blir, så är den bra. Och den finns på vår hemsida. Och hemsidadressen är? masterbuildersolutions.com. Ja, skulle jag gissa. Och så får man plocka Sverige på kartan där. Ja. Mm. Om man vill ha det på svenska. Ja. Mm. Tack för att du kom till Studio Betong, Max Haxton. Tack. Nu ska vi gå vidare. Vi har pratat mycket om reparationer av betong, men visst är att det finns en hel förening som bara jobbar med betongreparationsfrågor, Rebet. Och för att få veta mer om dem så bjuder jag hit dig, Rafael Masera, som är ordförande i Rebet. Välkommen. Tack så mycket. Du har också ett jobb till vardags. Vad är det för någonting? Jag började för en månad sedan drygt i Stockholmstad som portföljägare för våra broreparationsprojekt, investeringar. Så dels det, och sen själv gillar jag också att vara med och är projektledare i några av dem. Så, ja. Och sen lite dammsäkerhet där, det är nytt för mig. Mm. Jag jobbar också med det. Mm. Robert och Jenny, känner ni till Rebet innan? Nej, jag har faktiskt aldrig hört talas om det. Ja, och det är många som inte har hört talas om Rebet, måste jag säga. Berätta. Jo, Rebet, man insåg, jag pratade precis igår om det med de som bildade Rebet. För då insåg man i betongföreningen att vi saknar ett litet forum för att prata med betongreparationer, för betongfrågan är så stor. Och då är runt 1998 den dåvarande ordförande för betongföreningen som tyckte att Niklas ska bilda en egen förening för just betongreparationer, för branschen behöver det. Så. Och det är där det kom ifrån, så runt 25 år. Nu kanske har vi 25-års jubileum, jag ska jobba på det. Men så blev det. Jag har varit med när jag började här i branschen. I det vanliga, alltså Rebet-dagen och seminarier, det har alltid varit väldigt givande. För det är det mest man jobbar med, att branschen här är en plats, samlingsplats för just betongreparationsbranschen. Här är en samlingsplats för betongfrågan är så stor. Så där pratar man betongreparationer. Mm. När det här programmet sänds, då har ju Rebet-dagen varit den 18 oktober. Ja. Vad gör ni förutom Rebet-dagen? Förutom Rebet-dagen så vill vi gå in mer i tekniken. Och för Rebet-dagen är mest en samlingsplats. Där brukar vi inte vara så djup. Där. Men vi har lite tekniska seminarier. Nu har vi en den 23 också. Där kommer man in i detaljerna. Alltså, det är mest betongnördarna som får det som de behöver där. Alltså, det är praktiska fall från våra leverantörer till exempel, som de delar där information om hur man applicerar en produkt och sådana saker. Så det är ganska intressant, de där seminarierna. Hur många medlemmar är det då? Det är runt 50 medlemmar. Runt 50 medlemmar. Det finns dels företag och enskilda individer som vill också vara med. Det finns olika priser för dem. Ja, det ungefär. Så vi är inte så stora som medlemmar. Men jag har förstått också att från början, så eftersom det kom från betongföreningen, så hade det många fler, runt 300. Nu får vi analysera om det är något som man måste jobba på eller inte. Så vi får se. Men den frågan är där. Vad är Rebet? Vad bidrar vi med och sånt? Mm.
Ni är lite offensiva ändå nu. Ni gick med i Betongvärldens Founders Club nu för att liksom visa upp er och försöka nå ut och berätta att ni finns och sådär. Precis, jag tror att alltså, Revit är så vi har inte någon administration. Vi är frivilliga branschkollegor som vill vara där och pusha lite grann så att det finns den samlingsplatsen. Men varje gång vi ses, det brukar vara Revit-dagen då. Då känner man att då måste vi satsa lite. Så vi måste, det här måste leva. Så det är därför det finns den kraften där. Och då är vi där i Founders Club. Mm. Mycket kunskap som sitter där. Ja, det är en speciell, tekniskt mässigt, så en speciell bransch. Så det, är man inte där så saknar det forum. Så det är lite så. Mm. Det är lite speciellt. Robert, vad tycker du om Revit? Skulle du kunna tänka mig med där? Ja, men det som är, man skäms ju nästan lite grann för att säga det, utan jag gjorde faktiskt mitt första platschefsjobb 1990 på Fog 100 på Essingeleden. Ja. Så under hela 90-95 så jobbade jag bara med brobreparationer på Essingeleden. Mestadels. Och jag har faktiskt inte gått in på djupet på er, så det är bra att du är här så att jag får en liten spark i rumpan och börja kolla er mer, så att säga. Ja. Så att, nej, men det här är intressant. Ja. Jag har faktiskt varit lite en dålig människa att inte kolla upp er ordentligt. Ja, men det är en sån nischbransch. Så det är normalt också. Ja. Du är inte ensam, Robert. Ja. Rebet.nu är det ju adressen då. Jenny, har du något att fråga om? Nej, jag kan bara instämma i att det är bra att ni är här och gör er synliga, för att jag har aldrig hört talas om det förut. Nu är inte jag jättelångvarig i den här branschen, men nej. Väldigt intressant att få höra om vad ni gör. Ja, precis. Alltså, en motto som vi har är att betong är hållbar. Så då bara behöver vi lite underhåll och sådär. Så håll den lite längre. Ja, det håller lite längre. Ja. Tack för att du var med, Rafael Masera, i Studiebetong. Ja, vi ses. Då. Ja. Och då ska vi gå vidare och hälsar Andreas Persson från Ecoratio välkommen till programmet. Nu ska vi prata om formolja. Andreas, det är inte första gången du är med i Studio Betong. Nej, det är det inte. Hej. Förra gången var du på distans och det var lite annorlunda ju. Ja. Så det är trevligt att träffas på riktigt. Ja, och då hade du pallat upp din webbkamera på mjölkkartonger och legoklossar. Det var en hel installation som krävdes där innan vi hamnade på rätt ställe med kameran och annat där. Ja. Helt rätt. Och det fick inte tittarna se, men det rasade faktiskt när det kom också. Den gjorde det någon gång där, ja. Jag vet inte om vi kunde klippa och ändra lite då. Ja, det var spännande. Det kom i bloopers så småningom. Ja. Betong till bloopers, ja. Perfekt. Formolja, vegetabilisk formolja. Ja, absolut. Berätta. Ja, det jag ville prata om idag var ju egentligen koncentrerad formolja. Det är ju en ny gammal teknik kan man säga. Det har funnits jättelänge, koncentrerad formolja, men det är liksom ingen som använder det. Ingen ska inte säga, för nu har vi ju faktiskt några kunder som, några av våra större kunder som faktiskt har gått in och kört koncentrerad formolja då, och det fungerar alldeles utmärkt. Jag vet inte varför det inte har slått förr i tiden, men det funkar jättebra. Och fördelarna är ju många med att köra koncentrat. För dels så slipper man ju transportera vatten på vägarna. För det är ju, formoljan är ju en blandning mellan vatten och olja då. En emulsionsolja i alla fall. Och sen så slipper du hanteringen. Du hanterar ett fat istället för två. Mycket enklare i fabriken då. Och sen har man ju orderhanteringen, den är ju hälften så mycket också där. Så att det är bara fördelar som jag kan se det med att köra koncentrat. Och hur blandar man det med sig? Det gör man genom att man använder en spädmaskin som vi då installerar till våra kunder, som de lånar då under perioden de använder formoljan helt enkelt. Och tillsätter? Vatten. Vatten? Ja, man blandar det med vatten på plats i fabrik. Mm. Enkel process. Mm. Verkligen. Mm. Så att det är väl en uppmaning jag vill komma med då, att använda koncentrat helt enkelt. Mm. Ja. Ja, men det är en bra uppmaning. Ja, ja. Vad tycker ni om det, Jenny och Robert? Men absolut, det som man inte behöver transportera ska man ju inte transportera. Nej, precis.
Men jag tänker, kan det finnas någonting i att man kanske har svårt att få ut vatten till arbetsplatsen i alla fall, och då tycker det är lättare att... Detta är ju framförallt för prefabbyggare. Mm. Ah, okay. Så att prefabfabriker, och där är liksom en fast installation, och då brukar det inte vara något problem. Så att vi vänder inte oss till platsbygg i det här skedet i alla fall. Men kan du se någon annan anledning till varför man inte... Är det okunskap att man inte vet att en produkt finns? Eller varför skulle man inte... Ja, det kanske är dålig reklam från vår sida helt enkelt. Men då är jag ju på rätt ställe nu, då får jag lite reklam. Ja. Ja, jag vet faktiskt inte varför. Det kan också vara så att historiskt har det inte fungerat så bra. Men det är mer än vad jag vet. Så att, ja. Men nu fungerar det bra. Nu fungerar det bra. Och, ja. Robert, har du något då? Nej, men jag tänker liksom, det är precis som Jenny är inne på där, varför har det inte kommit ut på så att säga arbetsplatserna ut i fält? Så att jag har varit lite förvånad att ni inte har, att det är givetvis, vi har haft formolja på fat förut. Ja. I den stående, så givetvis skulle man kunna ha en blandningsmaskin ute på arbetsplatsen också, men påverkas kvaliteten eller liksom påverkas av någonting i de olika typen av vattensorter, om det är hårt vatten eller mjukt vatten, det påverkas inte överhuvudtaget? Nej, det har ingen påverkan, inte vad vi kan ha sett hittills i alla fall. Då finns det ju inga, då är det ju... Nej, det är arbetsplatser. Det är ju det här med att du behöver luft och vatten fram till spädmaskinen. Okej. Och liksom kontinuerligt. Ja. Men det kanske inte är något dilemma ute på byggarbetsplatsen heller. Det är kanske ett nytt affärsområde. Ja. Det får man tacka. Ja. Det är bara fördelar med att vara med. Eller hur? Eller hur? Ja. Ja. Ja, men lycka till med den mission då, att förbättra miljön. Ja, men så är det ju. Så är det ju. Miljö, arbetsmiljö är det mycket. Ja. Ekonomi. Ja. Tack Andreas. Tack själv. Och därmed är avsnitt 22 slut. Tack för att ni var med, Jenny Andersson och Robert Lundström. Tack så mycket. Tackar. Och tack för att ni har tittat.